Tack så mycket, ärade fru ålderspresident, likaledes ärade riksdagsledamöter. Jag ska försöka ta mig igenom det här trots den sedvanliga vid den här tidpunkten, influensan som man har. Det är ett viktigt val som vi har framför oss nu, valet till andra vice talman. Det är ett viktigt val till en viktig symbolisk funktion i Sveriges riksdag. Det är ett viktigt val till en viktig position för hur riksdagens arbete och inre liv ska fungera. Men det är också ett viktigt val eftersom just det här valet just i år kommer att få en avgörande betydelse för vilka signaler riksdagen sänder ut till befolkningen om vilka principer man tycker ska vara vägledande vid tillsättande av förtroendeuppdrag i riksdagen. Som det ser ut nu så verkar ett stort antal partier vara beredda att helt frångå den praxis och den ordning som har varit gällande fram till idag. Man är beredd att gå så långt så att man helt och hållet vill skrota proportionalitetsprincipen. Man är beredd att gå så långt så att man inte tycker att det ska spela någon som helst roll hur det har gått för ett parti i ett val när det gäller tillsättande av förtroendeposter i riksdagen. Jag tror att det skulle vara väldigt, väldigt olyckligt. Det handlar om respekten för 1,1 miljoner människor drygt som röstade på Sverigedemokraterna och vilken signal man vill sända till dem. Det är det som det här valet också handlar om. Sverigedemokraterna har beslutat att nominera den hittills sittande Björn Söder till posten som andra vice talman. Björn Söder har tjänat den svenska demokratin i nästan 2 decennier som folkvald inom kommun, landsting och riksdag. Björn Söder har en mångårig erfarenhet som ledamot i flera av riksdagens olika utskott, som gruppledare och som representant i riksdagsstyrelsen. De här meriterna gjorde Björn Söder till en väl meriterad kandidat till andre vice talmansposten redan efter förra valet. Till det här så kan man nu också då lägga 4 års erfarenhet som andre vice talman. Ett uppdrag som han har skött på ett klanderfritt sätt. De som har jobbat nära Björn i hans utövande av sitt ämbete har bara goda vitsord att lämna om hur Björn har uppfört sig och agerat i sin roll som andre vice talman. I ett läge där vi nu ser ut att få ett talmanspresidium där ingen annan har tidigare erfarenhet av uppdraget så tror vi att Björn skulle kunna bidra med erfarenhet och kontinuitet som skulle kunna vara värdefullt i ett väldigt svårt läge. Trots att Björn då som sagt ingen har kunnat beslå honom med att göra några fel i sin tjänstutövning utan tvärtom har han väldigt goda vitsord i hur han har utövat sitt ämbete så har det bedrivits en smutskastning och förtalskampanj mot Björn Söder i hans roll som andre vice talman som nog saknar motstycke i riksdagens historia. Man har öppet visat trots och bristande respekt mot Björn, inte bara som egenskap av politiker utan också som sittande talman. Och det tror jag har varit något ganska unikt. Det har man gjort på basis av påhittade citat. Vi politiker har väl en tendens att ganska ofta vinkla och skruva lite vad våra motståndare säger. Men någonstans så blir ju olika påståenden får ju olika allvarliga konsekvenser. Och de påståenden och de lögner som han har spridit om Björn Söder och vad han anses tycka, vad han anses ha för åsikter, är väldigt allvarliga. Och det har pågått i åratal nu. Och jag tycker att gränsen är nådd. Att det måste finnas någon slags anständighetens gräns för hur mycket vi kan ljuga om varandra och baktala varandra. Och den gränsen är nådd nu. Björn Söder tycker inte att judar inte kan vara svenskar. Han har aldrig hävdat det. Han har bara sagt att den judiska minoriteten behöver inte ha en svensk identitet om de inte vill. Och det är någonting han stöder. Det är en väldigt stor skillnad. Och alla påståenden och motsatsen som kommer framföras här till media efter det här sammanträdet som hävdar motsatsen är lögn. Det har inför det här talmansvalet pratats väldigt mycket om vikten av att den andra vice talmannen ska vara en person som kan representera den svenska demokratin på ett värdigt sätt
och som står upp för mänskliga rättigheter. Fru ålderspresident, jag menar att Björn Söder är en sådan person. Björn Söder har de senaste åren arbetat väldigt hårt inom bland annat Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa med att säkerställa att så många människor som möjligt i världen får tillgång till fria, öppna, demokratiska val. Och han har varit en drivande, ledande kraft i det sammanhanget. Björn Söder har i nästan 2 decennier konsekvent och med kraft stått upp för det judiska folkets rätt till trygghet och säkerhet, både i Israel och i Sverige. På andra sidan i detta val och i detta avseende så finns det ett parti med representation i den här kammaren som har ett organiserat samarbete med antisemitiska grupper som ägnar sig åt våld mot civila judar. Ett parti som till och med, vars representanter till och med har betalat pengar till antisemitiska terrororganisationer som har mördat civila judar. Björn Söder har i nästan 2 decennier konsekvent och med kraft stått upp för erkännandet av folkmordet Seyfo och för att offret för dessa folkmord och deras anhöriga ska få upprättelse. Björn Söder har i 2 decennier konsekvent och med kraft arbetat för en förbättrad upplysning om kommunismens brott mot mänskligheten, som är något av det värsta som världen har skådat. På andra sidan i det här avseendet så finns det ett parti med representation i den här kammaren som dels stöttade de diktatorer som låg bakom dessa brott mot mänskligheten och som sedan dess har arbetat för att motarbeta upplysning om dessa brott mot mänskligheten. Fru ålderspresident, år 2006 så bevistade jag ett utbildningsmöte i Eslöv i Skåne som var arrangerat för helt nyvalda kommunpolitiker och som bland annat skulle handla om den kommunala budgetprocessen. Det här mötet attackerades av maskerade och beväpnade vänsterextremister som försökte ta sig in i lokalen för att misshandla de nyvalda folkvalda. Björn Söder blockerade då ingången till lokalen med sin kropp. Inte genom att själv ta till våld, men bara genom att stoppa ligisterna och försöka uppehålla dem så länge som möjligt tills polisen kunde komma. Och han lyckades till stor del med det här uppsåtet. Det var bara Björn Söder som blev allvarligt skadad. Han blev så allvarligt skadad att han fick föras till sjukhus med ambulans. Och några dagar senare, eller så fort han kunde komma ut från sjukhuset, så satte han sig i en tv-debatt och hade en lugn och saklig debatt med en av företrädarna för de här extremisterna, där han underströk vikten av att motverka politiskt våld, att utbyta tankar och idéer med ord, att stå upp för demokrati. Så agerar enligt mig en värdig representant för svensk demokrati. Så agerar enligt mig en värdig talmanskandidat. På andra sidan har vi ett parti med representation i den här kammaren som redan då samarbetade med just de här våldsverkande extremisterna som försökte ta sig in och misshandla våra nyvalda folkvalda och som såg till att Björn Söder fick åka ambulans till sjukhuset. Det där valet står för mig är valet enkelt. Tack.